Ja, hej och välkomna till nästa presentation. Mitt namn är Daniel Thorsson, analytiker på ABG, Täcki IT och Teknikbolag. Och med oss nu har vi Closer med VD Jonas Norberg. Så att, välkommen Jonas. Eh, kör din presentation så har jag lite frågor på slutet. Ja, men stort tack. Eh, jag kommer köra på svenska idag. Jag har några engelska bilder så att dokumentationen den kommer att finnas kvar på engelska. Om vi kör en liten eh, kort eh, överflygning över vad Closer är, så är vi ett snabbväxande IT-bolag. Vi har ett track record av att ha vuxit de senaste fyra, fem åren med i snitt ungefär 20 procent. Hela idén som vi jobbar med är att vi har paketerat hela IT-leveransen som en ren prenumeration. Och vi jobbar mot i huvudsak tre centrala målgrupper. Dels SME-marknaden, som tidigare inte har kunnat köpa den här typen av tjänster. Och Sen har vi anpassat paketeringen till den publika sektorn och sen även till friskolor. Vi noterade bolaget via, ett, via NGM i juni, via ett omvänt förvärv. Och sen så gjorde vi fem förvärv under hösten. Och det gör att vi idag då finns representerade på, på åtta olika ställen i Sverige. Och vi etableras också i Köpenhamn här nu under, under Q1. Totalt ungefär 150, drygt 150 medarbetare och har sju, åtta centrala paketerade tjänster som vi, jobbar som, eller som vi säljer som prenumeration. Vår resa då framåt. Vi har satt relativt aggressiva finansiella mål. När vi noterade bolaget via det omvända förvärvet i juni så satte vi upp ett mål att dubbla omsättningen upp till 350 miljoner kronor 2024. Sen hade vi den här hösten då där vi gjorde en hel del ytterligare förvärv betydligt fler förvärv än vad vi hade planerat. Så att vi uppdaterade de finansiella målen ganska snabbt under hösten upp till en miljard 2024. Och tanken är att vi ska kunna leverera en en ebita-marginal på 10–12 procent 2024 genom att vi tror att vi kan komma upp till ungefär 60 av omsättningen i återkommande intäkter. Idag ligger vi på ungefär 48 återkommande intäkter av den totala omsättningen. Och den kommer ju då från de här prenumerationstjänsterna som vi har paketerat. Tittar vi då lite på den här track recorden som jag hänvisar till tidigare, så ser ni här på vänstersidan att vi har haft den här löpande tillväxten. Och Den beror egentligen på att vi har sett ett ökat, en, en ökad efterfrågan på just prenumerationstjänster på it. Det vill säga att kunna köpa dem som en ren tjänst som kunden då kan växa med. Så det blir lite att man betalar för det man använder. Vi ser också att kunderna som intresserar sig för den här typen av paketering. Det vill säga att man inte köper en timme, eller man köper en tjänst, eller man köper en produkt eller en mjukvara utan att den är färdigpaketerad. De bolagen har en tendens att bli större och större och större för att man ser att det finns stora vinster i förvaltningen av IT. Och den beror också på att det är svårt att hitta kompetens idag när det gäller att driva sin egen IT-avdelning. Det är ganska stor konkurrens om, om kompetensen där ute. Eh, Mittenraden eh, på den här bilden eh, visar eh, utfallet första kvartalet. Vi omsatte ungefär 121 miljoner. Eh, eh, av de här 121 miljonerna så var 58 miljoner kronor eh, återkommande intäkter. Eh, och det är ju den som vi då ser 2024 ska vara upp mot 60 procent. Eh, vi hade en ebitda-marginal på 5,8 procent vilket då gav eh, 7 miljoner i eh, ebitda. Eh, vilket då rimmar väl med de målen som vi har satt upp för 2022. Vi har sagt till marknaden att vi ska passera en halv miljard eh, i, i omsättning och att vi ska kunna leverera 68 procent när det gäller ebitda-marginalen. Nu ser vi efter första kvartalet att nu har vi genomfört ett antal eh, initiativ kopplat till eh, besparingssynergier eh, men framförallt tillväxtsynergier där vi börjar då jobba med vår huvudstrategi, det vill säga att eh, pyssla med cross-selling och, och erbjuda de, de nya kunderna de tidigare paketerade tjänsterna. Så att vi tror att vi kan passera den eh, halva miljarden med en ganska god marginal och vi ska kunna göra sista raden på EBT också. Tittar vi då på den marknad som vi är på eh, så är det ju eh, generellt då, övergripande IT-marknaden som växer ungefär med 3,5 procent per år. Det som växer mest däremot är det som kallas XAAS. Alltså Everything as a Service. Det vill säga att kunderna efterfrågar mer och mer hela leveransen som en ren service oavsett om det är en produkt, om det är en timme, om det är en tjänst eller om det är en mjukvara. Och Det är precis där vi befinner oss. Och den, den delen av marknaden spås växa med runt knappa 30 procent per år. Och det beror då i sin tur på att eh, det är ganska låga trösklar för att kunna köpa den här tjänsten. Man behöver inte själv eh, den kompetensen runt alla de här olika kompetensområdena som krävs. Alltså, det kan vara Google, det kan vara Microsoft eller det kan vara specifika hårdvarukompetenser. Eh, dessutom då så eh, kan man minska den egna kostnaden för att förvalta det här. Eh, Därav så, så växer det här ganska kraftigt. Och Här ser vi på den här bilden också att att, att de kunder som attraheras av den här modellen de har en tendens att bli större och större där man ser att man behöver inte ha kompetensen in-house på samma sätt. Så det är precis där vi är, och det är det vi har sett genom åren då att vi har kunnat driva tillväxten tack vare att kunderna har framförallt velat lägga på tjänst efter tjänst. Här. Om vi ger då en liten överblick var, var Closer befinner sig idag. Så eh, Mittenbilden här visar de tre största tjänsterna som står för ungefär 80 av omsättningen. Och det är ju då Workplace, det är Network eh, och det är eh, Drift, Driftaffären i praktiken. Eh, och När det gäller Workplace så är ju det en sammansatt eh, tjänst där hårdvaran är en del men det finns ett antal eh, mjukvarutjänster, eh, servicetjänster, eh, supporttjänster säkerhetstjänster som ligger paketerat i, i den här tjänsten. Och, eh, den här fungerar på det sättet att eh, man avropar genom sitt eh, personalsystem eh, att en ny medarbetare börjar och sen så trillar allting ner och ut kommer en, en färdpaketerad tjänst eh, i form av en arbetsplats. och Skulle det vara som så att den här arbetstagaren då slutar så lämnar man tillbaka den och så kan vi använda det här någon annanstans. Så att det finns en bra hållbarhetspoänger här också, där vi återanvänder produkter på ett helt annat sätt. Längst ner till höger så ser ni lite olika kundtyper. Vi jobbar ju då med SME-marknaden som den viktigaste målgruppen. Drygt 60 procent av omsättningen kommer från SME. Och skälet till det är just att det är där man ser de största fördelarna av att kunna köpa tjänsten på det här sättet, som en ren prenumeration. Vi skriver ofta långa avtal med kunderna. I snitt så har vi en avtalslängd på 39 månader. Och det handlar ju egentligen om att kunden som väljer den här formen att köpa IT, de vill ju helst bara ha det att det fungerar. Man vill inte hålla på och göra upphandlingar eller, köpa, eller skriva nya avtal och så vidare, utan man vill verkligen att det ska fungera bra. Så en, en viktig del i vår verksamhet är ju att vi, vi levererar den första tjänsten som, som vi levererar till kunden med en riktigt, riktigt hög kundnöjdhet. Så vi har relativt många resurser när vi, när vi ombordar kunden för att säkra att kunden verkligen får den tjänsten som kunden efterfrågar. Och, och med, med det sagt då så blir de förhoppningsvis nöjda och kan tänka sig att lägga på printtjänsten eller mötesrumstjänsten eller drifttjänsten eller vilken tjänst det nu vi, vi levererar. Så kort och gott så skulle man kunna säga att vi, eh, vi kan beskriva vår position jämfört med våra konkurrenter eh, med den här bilden. Den övre delen av bilden visar ju då ett SME-bolag som normalt kanske har upp till tio olika leverantörer. Det kan vara allt från kommunikation till eh, hårdvara eh, till att man köper mjukvara någonstans ifrån, till att man behöver support. när man behöver någonting annat. I vårt fall så ser ni att vi levererar nätverkstjänsten eller arbetsplatstjänsten baserat på alla de här olika underleverantörerna. Paketerar ihop det, gör ganska mycket själva och sen så kan kunden få en samlad tjänst av, av Closer. Och det skapar också en, en kundfördel i att det är tydligt vem som bär ansvaret för att funktionen ska fungera, vilket gör att kunden upplever att, att vi tar ett fullt ansvar. Och därav namnet lite grann också, att vi, vi har som eh, drivkraft att ligga nära kunden och hela tiden ta fullt ansvar för funktion. Inte att leverera en timme, eller en produkt eller en mjukvara, utan det är funktionen som hela vår organisation säljer varje dag. Eh, <hör> Nästa bild så försöka beskriva lite grann hur vår tillväxtstrategi har sett ut och delvis kommer att se ut. Att, eh, de, de här staplarna de visar eh, månadsomsättningen eh, på de fem största kunderna hos Gloser 20, 2020 jämfört med eh, omsättning på samma kunder 2021. Och här ser vi då att de eh, intäkterna har ökat med snitt ungefär 30 Så den största kunden omsätter ungefär 1,4 miljoner kronor per månad. Och Det här är precis så vi jobbar, det vill säga in med en tjänst eh, och sen eh, göra kunden riktigt riktigt nöjd och sen får de att gilla den här modellen för att sen leverera tjänst efter tjänst. efter tjänst. Och här har vi då ett track record där vi ser att det här har fungerat. Eh, när vi nu tittar framåt eh, och vi vill skala upp det här och att det ska gå lite fortare eh, så, så handlar det om kundintaget det vill säga att få tillgång till så mycket kunder som möjligt så att vi kan fortsätta leverera en bra paketering som gör kunden nöjd eh, på fler kunder. Och Det är där hela eh, tillväxtstrategin kommer in. Det vill säga att vi eh, har förvärvat eh, nya, eh, nya kunder i de fem förvärven som gjordes i höstas och vi kommer förvärva nya eh, kunder i de förvärven som kommer där kundnöjdheten är väldigt, väldigt hög. Det är det viktigaste jobbet vi har att göra i vår DD, det är att se till att kundmassan är riktigt, riktigt nöjd. Och att den affär som då har gjorts tidigare hos de här kunderna kanske då har varit lite av den, den äldre modellen. Man har levererat en produkt, eller man har levererat en tjänst eller man har levererat en mjukvara och inte paketerat lika mycket. När vi nu då erbjuder de nya kunderna Eh, closers paketering så ser vi stora möjligheter att kunna då transformera en rent transaktionell affär till en eh, affär med återkommande intäkter. Eh, och vi ser också att vi kan växa den affären genom att de här eh, återförsäljarna som tidigare var ensamma, de hade inte tillgång till alla de här tjänsterna. Och det är precis där vi fokuserar just nu. Det vill säga att titta på den totala kundmassan, det vill säga den nya totala kundmassan, se vilka kunder där vi har stor möjlighet, stor potential att addera tjänster eller transformera från en direktaffär till en affär med återkommande intäkter. Så att bilden här visar lite grann att vi, vi förvärvar eh, ny omsättning men vi förvärvar också möjligheten att driva ny organisk tillväxt. Och, och Eftersom vi känner att vi har gjort det här några år så, så känns det ganska tryggt att vi nu har en modell där vi kan öka trycket lite grann och, och se till att vi kommer ut på nya marknader och får bättre fart eh, på det här. Och det är det här vi har sett då första kvartalet, att det går riktigt, riktigt bra. Eh, varpå vi har skruvat upp förväntningarna lite grann. Då. Så, sammanfattningsvis då, så har vi en eh, affärsmodell som vi tycker funkar ganska bra. Det vill säga att eh, det finns ett tryck från eh, kunden att de vill köpa den här tjänsten som i sin tur innebär då att vi får mer och mer återkommande intäkter. Vi har en förvärvsstrategi som jackar in ganska bra med den affärsmodell som vi har sett fungerat i fyra, fem år och som vi sen då kan fortsätta men med högre takt. Vi har en marknad som talar för oss, det vill säga att det är den delen av marknaden som, som växer mest. Det är det som intresserar kunderna mest, att köpa det som en ren prenumeration. Och själva modellen är också byggd för att skapa hög kundnöjdhet. Vi, vi får inte leverera ytterligare en tjänst om vi inte först har levererat en bra kundnöjdhet eh, i den första tjänsten. Så på något sätt så finns det en inbyggd metodik att se till så att vi hela tiden håller oss på tårna och ser till att kunden är nöjd, för att annars kommer inte nästa affär. Eh, så Det skulle jag vilja säga i sammanfattningen. Jag har en bild på eh, styrelsen här också, eh, där eh, vår ordförande Bengt Engström har en bra erfarenhet från branschen. Han har varit Nordenchef på Fujitse. Han sitter i KTH och Bures styrelse idag. Han har också varit med i, i Advanias resa från en liknande situation som, som vi var upp till där de omsatte 5-6 miljarder och blev sålda till Goldman Sachs. Han, han är en bra mentor att ha i ryggen här nu när vi ska ta nästa steg. Mm. Så. Ja, perfekt. Tack Jonas, det var en jätte, jättebra presentation av Closer. Min första fråga var egentligen lite kundexempel. Aha. Finns det någon viss typ av kundgrupp som efterfrågar att få produkterna levererade som tjänst mer än andra? Ni jag nämnt till exempel de här digitala läkarbyråerna och så där, som har läkare som kommer och behöver en produkt och då är det rimligt att köpa en sån tjänst för de kanske slutar och ska någon ny ha det. Är det ett tecken ni ser eller är det en bred efterfrågan från alla sektorer? Eller ja, men det, typ som är bra är, det som är riktigt mm. bra är att den här modellen passar i de som växer. Mm. Det vill säga man hinner inte själv eh, ta om hand om eh, de investeringar som måste göras för att du ska ha in 20 nya läkare utan du måste se till att någon verkligen bara ser till att det sitter en arbetsplats där som fungerar så att den tilltalar tillväxtbolag mm. Mm. för att kunna hela tiden köpa precis det jag behöver. Och Sen så är det ju storleken egentligen som är begränsningen. När man är tillräckligt stor så kanske man vill ha det här lite kontrollerat själv. Man vill köpa en svart burk och man vill ha det på ett visst sätt. Men Just annars det. Så är det ingenting. Och Vilka konkurrenter ser ni närmast er? Vi har ju bolag som Dustin som säljer mm. väldigt mycket produkter direkt. Vi har Atea som är lite värdeadderande tjänster, vi har mm. Proact som är mer in mot cloud. Vad mm. positionerar vi Closer här? nästan? Ja, men vi positionerar oss mot den här XAS-modellen mm. och lite mindre bolag. Mm. Många av de här bolagen som du pratar om, de tittar lite uppåt och lite större bolag. Mm. Men vi ska försöka vara kvar, för vi tror att det finns en ganska stor marknad kvar att jobba med mm. och se till att vi håller oss i den här SME Eh, och då, då, då möter vi framförallt mindre återförsäljare som kanske inte riktigt klarar av paketeringen. Eller vi möter de här större som hellre jobbar med lite mer skräddarsydda lösningar än de rent standardiserade lösningarna. Just det. Och globala leverantörskedjor, supply chain, är det något som påverkar er idag? Ni levererar ändå en, ganska mycket hårdvara ja. av ert erbjudande? Ja men så är det ju. Ja. Vi lever ju den värld vi lever i så att eh, kompetensbristen gör sig den visar sig. Fördelen som vi har, det är att vi har ett ganska stort swap ja. Så Vi har ju ganska mycket enheter som vi kan jobba med och prioritera. Mm. Skicka fram och tillbaka. Och när ni gör förvärv, när ni har gjort flertalet bara sista året här. Mm. Vad, vad tittar ni efter egentligen? Du sa att ni tittade gärna på bolag som har nöjda kunder, mm. en bra kundstock och gör det på det gamla sättet. Mm. Är det någonting mer ni gör? Vill ni ha kvar entreprenörerna hos er mm. eller vill ni ta över dem och stöpa om dem helt? Vad, vad tittar ni på? Men skulle säga så här. dels så ska de ha en bra lönsamhet i botten mm. och sen är det precis som du säger, det ska finnas möjlighet att transformera till återkommande intäkter eller att addera på tjänster som de tidigare inte har kunnat leverera. Men sen ska det också finnas en tidigare ägare, vd, som vill vara kvar och driva det här och det är precis så vi har gjort och kommer att göra, det vill säga att man har blivit delägare i, i, i Closer mm. när man har sålt sitt bolag mm. och man har kommit sig till att nu ska jag vara med och transformera den här affären för det är helt, det, det, det är helt centralt för att det är de här kundrelationerna som är kärnan och, och tappar jag då den som har varit lokal så är det en stor risk att de, de är kvar. Just det. Och är det så man ska se på resan framåt också när ni gör förvärv? Att ni kommer vilja betala med en viss del aktier just för att ha kvar entreprenörerna och ge dem incitament? Eller hur ska man tänka som existerande eller nya ägare här i, i bolaget? Ja, men vi har ju gjort en resa här nu så att vi har ju gått från de här knappt 200 miljonerna till upp den här halva miljarden och vi har gjort några emissioner. Och tittar vi framåt nu så är det ju en mix som vi ser av skuldfinansiering och, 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 och cash men också då aktier till ägare för att binda upp dem i hela vårt projekt och att de ska vara med och transformera. Just det. Och jag var lite nyfiken på offentliga sektorn också. Den brukar ju karaktäriseras av mycket upphandlingar. Mm. Man går med de stora aktörerna. Va, vad har ni att vinna där? Kan du ge några exempel på uppdrag ni har vunnit eller varför väljer man er före någon stor? Mm. Eh, skälet då till att vi förvärvade Bimor. som då är en stor aktör på den offentliga sidan. Det var just att de hade sett att, att bara sitta och leverera lådor kommer inte fungera där över tid. Utan de såg ju behovet av att kunna leverera tjänstepaketeringar eftersom behovet börjar komma från den offentliga sektorn. Mm. Så vi har ju till exempel Lerum kommun som är en ganska stor kommun som har valt den här modellen, det vill säga att köpa det som en ren tjänst. Och vi tror ju att det kommer komma där också. Som vanligt så ligger ju den publika sektorn oftast lite efter när det gäller att transformera affärsmodeller och så där. Så att vi ligger nu och väntar och ser så att där vi tog en affär här för några eh, veckor sedan i, i Köpenhamn och Malmö, eh, båda hamnkontoren där, som eh, har då eh, gått in och eh, upphandlat eh, nät som tjänst och eh, arbetsplats som tjänst. Och Just som vi levererar. Just det. det kommer mer med mer. Just det, och det är ju två lösningar av ett helt paket ja. ni erbjuder. Ni ser ju upp försäljning på kunderna som en ett ben till tillväxt, ja. så klart. Hur skulle du bedöma att penetrationen är i er kundbas idag på det ni faktiskt erbjuder dem? Har ni idag en täckning på ungefär 50 av det mm. ni skulle vilja att de spenderar eller ligger det på 10 idag eller Kan man få en känsla för det? Mm. <hör> ja, men det, det är just därför vi, har gjort den här förvärvs, eller vi gör den här förvärvsresan. Det vill säga mm. att tittar vi på gamla closers då låg vi upp mot 70–80 mm. att Vi kommer inte så mycket längre. Nu när vi då har förvärvat eh, tre gånger så fler, eh, många kunder, då är vi nere igen på en bra bit under 50 procent. Mm. Jag vet inte exakt, men Nej. jag skulle säga en över 30 kanske. Eller mm. något sånt där. Vilket gör att potentialen eh, har dykt upp nu och finns nu. Just det. Och arbetsmarknaden, hur ser den ut för er? Ni växer väldigt fort, mm. ni har förvärv, det finns risk att få en viss personalomsättning, hela IT-branschen är ganska het. Ni behöver rekrytera folk. Hur ser mm. den situationen ut? nu Den är, efter pandemin, den, den är tuff. Den ja. är jättetuff. Alltså pandemin ja. gjorde ju att folk satt kvar mm. och sen när den börjar eh, avslutas så, så börjar folk röra på sig och det drabbar oss också. Eh, så att nu har vi tagit in en ny HR-direktör som ska jobba med eh, employee branding på ett bra sätt så att man verkligen gör allt man kan för att se till att säkra kompetens. Men det, det är utmanande. Så är det. Hur många anställda är ni idag hur många anställda ser du att ni behöver vara i 2024 när ni ska nå den här en miljarden i omsättning ungefär så man förstår lite hur organisationen behöver växa? Ja, men vi, vi kan väl säga att vi, tittar vi nu på de förvärven vi gjorde sent så kan man säga att vi, vi kommer behöva växa upp till kanske 200 eller något sånt där. Mm från de här 150 som vi är idag. Mm. Men väldigt mycket går ut på att vi ska kunna skala den här affären ganska väl för att bottenplattan är ju satt. Just det. Och en fråga på affärsmodellen bara. Ni säljer det här som tjänst, mm. så kunden betalar per månad. Ni har levererat en hårdvara. Vem är det som står för finansieringen? Har ni en egen bok eller är det en tredje part? Eller har kunden ett leasingavtal? Mm. Hur har ni löst det idag? Ja, men det är en mixad variant. Dels så har vi egen bok. Mm. Eh, dels så har vi eh, leasingavtal eh, där leasingfirman tecknar eh, avtal med slutkunden men där vi tar hand om hela eh, faktureringsrutinen så att eh, kunden upplever att det finns en leverantör. Mm. Eh, och Sen så kan vi då teckna egna ramar i botten också. Så vi försöker jobba där med ett litet eh, smörgåsbord av eh, varianter. Just det. Och idag ligger ni på 50 procent ungefär, knappt återkommande mm. intäkter mm. som andel av försäljningen. Mm. Ni vill upp till 60 procent. Mm. Hur skulle du bedöma att det är en visibilitet är på omsättningen framåt, mm. på den affären som står och går idag? Ni, snitt avtalslängd på 39 månader. Mm. Vet ni vad ni kommer fakturera resten av i år eller beror det på vissa utfall? Hur, hur skulle du säga att den är? Nej, men av de här återkommande intäkterna som då är ungefär, om du avrundar hälften ungefär ja så är det ungefär 250 miljoner. De, de blir sådana. Vi har ju avtal på dem där. Sen mm. går de upp och ner lite grann, men det är ganska små flexibilitetsklausuler mm. eller grunda flexibilitetsklausuler. Mm. Så, eh, så, så de är ganska säkra. Sen är det ju då relativt mycket timintäkter som kommer i samband med onboarding, med change hos kunden, så att de öppnar ett nytt kontor eller någonting. Eh, så är det ganska mycket timintäkter som, som ligger på. Så det, och det är därför det inte kommer över 60 procent heller. För mm. att, när, när den här växer så växer den andra också. Så att. Just det. Och Hur är visibiliteten på kostnaderna? Då? För man kan ju ha en bra visibilitet mm. på intäkterna mm. men kunderna har köpt något som tjänst mm. så de har ju rätt att få det de vill mm. under det avtalet. Skulle det kunna bli så att kostnaderna i leveransen missbedöms och, mm. och kan bli lite för höga ibland eller för låga? Mm. Känner ni er mogna där? Ja, vi gör ju det och det är därför vi har tagit det här Vi har ändå haft den här paketeringen i fyra år. Mm. Men du är ju på det, det. Det är det också som gör att det är inte är så lätt för vem som helst att gå in här. Okay. För att vi har ju ganska mycket systemuppbyggnad runt det här för att kunna fakturera det här på rätt sätt, ha koll på kostnaderna och så vidare. Vi har vi byggt i fyra år. Mm. Så att det är ju faktiskt det svåra i det här, mm. inte bara att leverera ut den, utan att ha koll på hela det där. Och nu håller vi på att ställa om så att de förvärven som vi har gjort kliver in i det här sättet med, med, med våra definitioner och så vidare så att vi också kan titta på den förvärvade omsättningen och få in den i samma, samma system för att ha kontroll på det. För Det är ett område du måste ha kontroll på, för annars kan det springa iväg. Mm. Exakt. Mm. Jag tror att det får runda av. Mm. Stort tack, Jonas, för en bra presentation om Closer och bra svar på mina frågor. Och tack till alla som lyssnade. Och Hör av er om ni har några frågor efteråt. bara. Stort tack.